Den här genomgången ska vi titta lite på några övriga högkulturer, bortsett från de vi tidigare tittat på. För en repetition, begreppet högkultur eller civilisation, det är det vi använder när vi pratar om saker, länder, riken i historisk tid som har nått hög social eller kulturell utveckling. Eller som har liksom framstående konst, eller också som har framstående konst, vetenskap, teknologi och liknande. Olika kulturer där man liksom har ett sammanhängande rike och liknande. Man brukar ha 6 kriterier för det här. För det första måste det finnas ett framgångsrikt jordbruk. Jordbruket är nödvändigt. Utan jordbruket så kan man inte producera ett överskott av mat. Utan ett överskott av mat så kan inte vissa grupper i samhället ägna sig åt andra saker än matproduktion. Alltså för att specialisering i de olika samhällena ska kunna existera så krävs ett framgångsrikt jordbruk. Det krävs en centralmakt, alltså någon form av styre. Kung, präster etc. som håller ihop riket, som styr över riket. Med detta så kommer också någon form av klassamhälle, alltså några har mer makt, andra har mindre makt, några mer pengar, andra mindre pengar. Hur denna centralmakt ser ut varierar såklart. Det krävs också en gemensam religion och helst en gemensam kultur med gemensamt språk och liknande, gemensamma mytberättelser och liknande. Och det här är för att hålla ihop, men också för att man ska kunna räkna det som någon form av enhetligt rike. Det krävs att det är bra utveckling inom kultur, vetenskap, konst och teknik med uppfinningar, med andra typer av framsteg som gör att vi både minns och i viss del har betydelse av de här rikena än idag. Bästa exemplet på det här är väl egentligen hjulet. Utan hjulets upptäckt eller uppkomst så hade vi garanterat inte varit där vi är idag. Det krävs städer, en eller flera. De första högkulturerna eller flodkulturerna som vi pratat om var ju stadsstater, alltså städer som styrde över sig själva. Så småningom växte riken fram och där finns ju olika städer. Och det krävs också ett skriftspråk. Och det här med skriftspråk gör ju att en del mindre riken i viss mån diskvalificeras från detta. Högkulturerna växer fram under lång tid. Det är ingenting som uppstår över natt, utan det kan ta många generationer för att göra detta. Och utvecklingen mot detta börjar ju egentligen redan när människan blir bofast. Alltså den första staden Jeriko är ett exempel på sånt. Någonstans mellan 6000 före vår tid och 500 före vår tid så växer det fram högkulturer på flera olika platser samtidigt. Mesopotamien, Egypten, Kina, även Indusdalen och Mellanamerika. Här har vi en karta över hur det ser ut världen 2000 före vår tid. Vi har Egypten och vi har Mesopotamien, de blåa områdena. Vi har det lila området vid Indien, så har vi Induskulturen, vi har Kina i orange och så vidare. Och om vi börjar med Induskulturen så är det så att den här växte ju fram på gränsen mellan det som idag är Indien och Pakistan. Och det här är en tidig civilisation. Den bestod av fungerande jordbrukssamhällen redan 5000 före vår tid börjar. Det här ledde ju då till att det växte fram städer, och de mest kända där är de två vi kallar för Harappa och Mohenjo-Daro. Runt 2500 före vår tid så hade de över 30 000 invånare, så det var stora städer. Och de var välordnade, man hade avlopp, speciella badrum, de kände till hjulet, använde sig av segelbåtar och så vidare. Var också skickliga hantverkare. På bilden ni ser ner till höger så är det ju alltså lerfigurer som har kommit från de här städerna. Vi vet ganska lite om de här. Man har upptäckt ruiner av dem på 1900-talet, och innan dess så var de i praktiken okända.
Och därför vet vi inte heller när de försvinner. Det kan vara erövring, det kan också vara att man odlade sönder marken så att det helt enkelt inte gick att odla mat. Men det finns inga belägg för varken det ena eller det andra. Vad man också misstänker är att den äldsta skriftliga språket härstammar härifrån. Någonstans runt 3200 före vår tid misstänker man då att de här skriftspråken utvecklats här. I Kina så växer det fram en högkultur runt det vi idag kallar för Gula floden eller Wang He. De äldsta resten av jordbruksbyar, det är runt 5000 före vår tid. Omkring 2500 så har man utvecklat risodlingar, bevattningsanläggningar, och då har ju också de första städerna vuxit fram. Med det här då så växer kungariken fram, och de här kungarna, de ansågs som gudomligt tillsatta, alltså det var gudarna som hade avgjort vem som skulle bli kung, och därför fick både religionen och kungamakten en central betydelse för de här. Så att städerna växte fram kring det som var religiösa centrum. Det var först och främst religionen, sen blev det städer där då. Den äldsta kända dynastin i Kina kallas för Shang-dynastin. Den växer fram någonstans runt 1500 före vår tid och håller sig 500 år, och det var stora välorganiserade städer med klart och tydlig kungamakt. Man ägnade sig åt brons, alltså man använde brons, man gjorde bronsföremål, man kunde tillverka sidentyger, keramiken och många andra hantverk, och det finns ganska mycket bevarat i de här områdena från den tiden. Det växer fram en del i Afrika också. Problemen med de här är att det har varit, alltså Afrika har ju varit plundrat av så många olika folk under modern tid, och det är mycket som har blivit förstört under den delen av Afrikas historia. Men en kultur som växer fram i det som idag är norra Nigeria är det man kallar för Nok-kulturen. Och den kallas Nok efter den här byn som den då ligger där idag. Den här uppstår någonstans runt 1000 år före vår tid. Håller sig till ungefär 300 efter vår tid. Även här är det oklart varför den försvann. De här är främst kända för sina terrakottafigurer, och de här terrakottafigurerna, en sorts lerfigurer, är då i olika storlekar, allt från 10 cm stora till fullvuxna människor i storlek. Och där ser ni ett exempel på bilden till höger. Andra målningar, statyer och så har man bilder av hästar, så vi vet att man använder både hästar och man använder järn. Det var alltså en av de tidigaste järnålders civilisationerna i den här delen av Afrika. Vi vet idag att det var en sammanhållen stat med olika städer. Men eftersom den här staten saknade skriftspråk så vet vi otroligt lite om kulturen som sådan. Och därför är det svårt att säga varken liksom någonting om deras historia eller varför de försvann eller liknande. Även på den amerikanska kontinenten så fanns det ju en rad civilisationer. Majsodlingen i Mellanamerika är ju det då som är utmärkande för den. Det är ju alltså jordbruk och överproduktion av matvaror även där då som är det väsentliga. Runt 1500 före vår tidräkning så har majsproduktionen i Mellanamerika vuxit fram på allvar, och det leder ju då till att en högkultur kring indianfolket Olmeker växer fram. Och precis som i Kina så växte kulturen fram runt tempelstäder, alltså religiösa centrum där religionen var central. De var då det dominerande folket mellan 1250 och 400 före vår tid. Ungefär i dagens Mexiko. Och de kom så småningom att erövras av Maya-indianerna som senare byggde ett stort imperium. Men olmekerna då,
de var ju otroligt betydelsefulla för alla andra folkslag. Alltså de var modercivilisationen för de mellanamerikanska indianstammarna eller sydamerikanska indianstammarna som senare växer fram. Och det var en stenålderskultur. De hade inte järn, de hade inte brons eller någon annan metallhantering, men de var väldigt skickliga på att hantera sten. Och de kunde bygga stenfigurer eller hugga ut stenfigurer som kunde väga upp till 40 ton som det huvudet ser ner till höger. Och flyttade de då från en plats till en annan utan att använda hjul. Så sannolikt gjorde man det på något sätt med flottar. Det här är också den första platsen i Mellanamerika där någon form av skriftspråk växer fram. Och i det här fallet så är det en form av bildskrift.